om. Du, jag har tänkt på det. Varför är det så jävla många serier som griefar hela tiden? Vad sa du? Varför är det så sinnessjukt många serier som håller på att griefa dygnet runt? Det är så frustrerande. Det är typ ryska 12-åringar över fucking allt alltså. Ryssar och 12-åringar sa du va? Nej, jag sa ryska 12-åringar. Ja, okej. Okay. Ja, jag trodde båda två. Ja, absolut, absolut. Många svenska 12-åringar, många danska 12-åringar. Mm. Nej, men nu folk som inte är människor än liksom. Så fortfarande är i den orala fasen. Orala fasen, eller vad sa du? Den orala som fasen. Som Freud hade sagt. Har du precis läst om det? Nej. Jag läste om det en vecka, stackaren. Ja. Är det dags för anala fasen nu, Rolle? Ja, den är jag i för tillfället. Jag tänkte läsa om visserligen. Aha, du är ju faktiskt i den anala fasen. Du använder mest den delen av kroppen. Är det därför du har platt? Va? För du har suttit vid datorn så mycket. Va? Vad har det med saken att göra? Alltså, det gick från konstigt till ännu mer konstigt, ja, till att ingen förstod alltså, ett skit. Först så var det typ ett dåligt skämt som jag skrattade åt. Och sen så typ tappade han det helt. Alltså. Ja, och sen blev du helt tappad. Japp. Yep. Nu är jag bara helt lost alltså. Ja, lite så känner jag med. Jag fattar fan ingenting. Nej. Men fan är det som är i den anala fasen egentligen, kan man undra. Helvete. Du ska veta vem det är, Tim. Jag har inte bara ett brunöga, jag har tre. Ja, två stycken som är jävligt fula dessutom. Helvete. Bruna ögon fulla av skit. Alltså, ja, två är fula, men ja, du har sett tre dessa. Ja, alltså jag antar att dina ögon är fulare än vad ditt anus är. Alltså, om man tänker... Ett anus kan ju inte vara så jävla fult. Jag menar, de flesta ser rätt likadana ut. Ja, precis. Jag menar, det är Filip som har beskrivit dina ögon så... Alltså, hur fula de är, liksom. Filip. Ett anus som är så här helt slätrakad och så här typ blekt. Lär ju vara snyggare än ett hårigt jävla mans anus. Så du menar att du har ett blekt anus? Det är så. Det är som att du påstod att ditt anus var snyggare än vad dina ögon var. Alltså, jag har rikast. Han var något kul, någon typ såhär talkshow eller någonting. Där det var någon som ställde frågan. Det är så väldigt populärt att bleka stånet nu. Ja. Stån! Den stora frågan är ju, varför är det ingen som förmörkar sitt anus? Det hade jag gjort.